Precis, för, för hittills har vi ändå fått en hel del svar. Kanske framförallt på grund av att vi har fått svar på vad som inte fungerar som regeringsalternativ egentligen. Och då på det sättet har ju antalet alternativ till regeringsbildning så att säga stadigt minskat mer och mer. De här två, Annie Lööf och Jan Björklund, har ju sagt nej till en moderat enpartiregering och en moderat regering tillsammans med KD. Uh, igår så träffades, uh, så hade de här två PK och berättade lite om sin syn på vad som ska hända här framöver. Och det var ganska intressant ändå när man har tagit ut uh, svängarna lite grann. Björklund har ju föreslagit ett par favoriter och vi ska titta på dem här så vi kan synliggöra riktigt vad som uh, skulle kunna bli alternativet när väl en regering är på plats. Uh, det första alternativet det är ju egentligen samma alternativ, på ett sätt i alla fall, som man nu inte har kommit fram till, det vill säga Socialdemokraterna i samarbete med Alliansen. Men detta samarbete bygger ju inte på ett stöd från Socialdemokraterna bara, utan det bygger ju på att Socialdemokraterna i så fall är i koalition med alliansen, det vill säga att man kommer att ha ministerposter, kanske till och med statsministerposter. vem vet. Kanske inte så troligt i och för sig om de här fyra är på andra sidan och sätter press på Socialdemokraterna. Då är de ändå i minoritet om man räknar de gamla blocken sett i en ny regering. Men det skulle innebära att Socialdemokraterna är med och faktiskt får ministerposter i en regering. Här, de gamla Moderaterna, gammelmoderaterna kallar det kanske, och en hel del Socialdemokrater också, av det är äldre gardet framförallt. Det är väl lite grann deras drömregering det här. Det vill säga Socialdemokraterna eh, samarbetar med Moderaterna, de två största politiska eh, partierna, Tillsammans med de här allianspartierna som då stödjer det här samarbetet men som inte lägger sig i eh, själva ministerfördelningen och statsministerposten givetvis. Sen får de här två rävarna då ju också diskutera vem som blir härre på täppan eh, i en sån här regering. Det återstår väl att se. Och det kan ju i så fall bli intressant att se om man kommer överens om det redan innan eller om man kan förhandla om det efter att man har bestämt sig för att ingå en sån här eventuell eh, koalition. Sista förslaget eh, även kallade jag eh, Stockholmsversionen eller Stockholmssättet att bilda en regering på eh, efter Stockholms stad eh, som nu också har ingått den här typen av, av, eh, av samarbete. Detta är intressant därför att Jan Björklund sa ju så här. Eh, vill Miljöpartiet vara med oss i vår borgerliga, eh, vårt borgerliga samarbete? Ja, då innebär det att vi är det största blocket. Och vem har sagt att det största blocket ska få bilda en regering? Jo, då har både Vänsterpartiets Jonas Sjöstedt och Socialdemokraternas Stefan Löfven sagt. Största blocket, bilda regering, that's it. Så kan man locka över Miljöpartiet på sin sida, ja då blir man ju det största blocket. Och då borde man ju egentligen eh, få lov att ta del av stödet från både Vänsterpartiet och Socialdemokraterna. Så att eh, Jan Björklund eh, han gav tre tydliga besked kring hur han vill se den framtida eh, regeringen. Annie Lööf däremot, mycket mer svävande, inte direkt några eh, jättestarka slutsatser kring hur hon kommer ställa sig, mer än att hon vill ha en bred regering över blockgränserna, alltså ett samarbete över blockgränserna, det här eh, mantrat som har uttalats gång på gång på gång. på gång. Men den här mannen, ja, han presenterade de här tre alternativen och det blir ju oerhört spännande att se eh, vilken av de här alternativen, om det blir något av dem, som skulle kunna funka i en framtida svensk regering.